Nu ska vi titta på hur man kan effektivt söka och ersätta. Till exempel i mitt fall här så har jag en massa extra enterslag i texten. Det vill säga att här mellan de här två stycken till exempel så finns ett extra enterslag. Det är alltså inte stilen för rubrik heading 2 som gör att det här mellanrummet kommer hit, utan det beror på att det finns ett extra enterslag. Hur vet jag det? Jo, när man använder den här visa och dölj tecken för stycke så ser vi var vi har slagit enter. De här tecknena som är som ett bakvänt P, det är paragraph tecken, det vill säga stycke markeringar. Och vi ser att här finns två stycken markeringar efter varandra. Det vill säga att jag har slagit en gång enter där och en annan gång enter där. Och då kommer ett extra mellanrum. Hur får vi bort det här istället för att gå igenom många, många sidor text och hitta dem? Jo, vi klickar alltså på Ctrl H, sök och ersätt. Det finns också här uppe på Home-fliken längst till höger, Replace, och där ser ni kort kommando för det, Ctrl H. Och vad vill vi hitta? Jo, vi vill hitta två stycken paragraftecken. Och då måste vi klicka först på More. Och här under Special så finns Paragraph Mark. Och vi ska sätta in två stycken därför vi söker två stycken efter varandra. Och vad vill vi ersätta det med? Jo, ett stycken paragraftecken. Och så klickar vi på Replace All. Och nu har den hittat sex stycken sådana som den har ersatt. Och då kan vi stänga och se att det ser bra ut. De försvann härifrån, de här extra enterslagen. Man kan också ersätta ord som man kanske har skrivit fel. Det rekommenderas att man numera inte skriver skall utan ska. Och vi kan ta det där ordet, jag kopierar det till exempel. Om det här skulle vara skall så vill jag ersätta alla förekomster av ordet skall med ska. Så jag klickar på Ctrl H och så pastar jag in det där felaktiga ordet och så ersätter jag det med, jag kan skriva konval dit så här, så tar jag bort IS från det där ordet och Replace All. Och den hittar då 16 stycken sådana ord som den då har ersatt.